Vi står här med Jonas Henriksson idag. Du är på plats på GPA och ska utmana Paulinho i en strafftävling. Hur känns det? Ja, men det känns både kul och konstigt måste jag säga. Det är kul att vara tillbaka på denna fina träningsanläggning och det är kul att få träffa Palle och killarna igen. Så att, det känns kul. Mm. 85 mål blev det i Häckentröjan för dig. Har du något favoritmål? Oj, nej men det är klart att man har någonstans, det är svårt att sätta så här, det är svårt att sätta liksom fingret på just favoritmål så, men det är klart att viktiga mål alltså, är ju alltid roligt att göra. Så att det är väl något mål där i början innan vi höll på att etablera oss i Allsvenskan mot i något kval där som var ganska viktigt. Annars är det svårt att säga något favoritmål på det sättet. Mm. Alla lika goa. Ja, det är så. Exakt. Hur känns det att eventuellt bli nedpetad av Paulinho nu då med 3 matcher kvar? Det känns, från början hade jag egentligen ingen aning om detta, men Paulinho är ju en fantastiskt bra spelare och det är jättekul att se hans säsonger och hans mål i Allsvenskan. Så att, om Paulinho slår det så blir jag väldigt glad, för det är en kanonbra kille, en jättebra fotbollsspelare, så att, det är dags nu för Palle att ta det. Kul. Vad har du för minnen av honom från den tiden ni spelade ihop? Nej, men vi gjorde det på säsonger ihop. Vi spelade i någon av anfallspositionerna ihop där och vi gjorde mycket mål tillsammans. Och Palle har ju liksom fantastiskt avslut, fantastiskt skott och är en riktigt, riktigt bra spelare. Så att så här i efterhand när man har lagt skorna på hyllan så är det kul att ha spelat med Palle såklart. Och vi funkar bra ihop och det är kul att se att han blir bättre och bättre år för år. Så att, det har varit riktigt kul att få spela med han. Hur tror du det går idag nu då? Oj, idag är Palle vinner ganska lätt tror jag. Vi får se. Man får se om han har målsnittet kvar. Ja. Det ska bli kul att se om han har kvar touchen och psyket. Spännande. Lycka till. Tack så mycket. Palle best king, he's the best, he's the new score king.